Det centrala begreppet gällande byggnaders energiprestanda har under det senaste åren varit etal. Vi ska i den här presentationen undersöka det här begreppet och vi kommer också in på eventuellt kommande ändringar. Etalet erhålls genom att man räknar ihop summan av produkterna eller man räknar summan av produkterna av köpt energi och energiformsfaktorer. I samband med beräkningen av energiförbrukningen ska alltså varje köpt energiform specificeras. Och det här gäller även då olika bränslen. Ifall det finns till exempel en oljepanna och en eldstad med ved så ska det här räknas separat. Den här formeln som finns för det här för bestämningen av etalet kommer knappast att ändras, eller enligt förslaget kommer den inte att ändras då lagstiftningen ändrar och man ändrar kravnivåerna. De nuvarande energiformsfaktorerna har använts sedan 2012. I det nya utkastet så kommer ändringar gällande el, fjärrvärme och fjärrkyla. En annan ändring som kommer i det här är också att för reglerna skrivs i form av en förordning. Syftet med energiformsfaktorerna är att man kan kontrollera byggnadens energiförbrukning enligt utsläpp. Traditionellt har energiprestanda baserat sig på kontroll av värmeförlust, främst genom U-värden. Den nuvarande kontrollen gör det möjligt att se på situationen mer helhetligt. En total energiberäkning. Energiformen som används för uppvärmning av byggnader kan påverka hur mycket naturresurser som förbrukas. Kontroll av tekniska system däremot motiverar till att välja utrustning så att deras verkningsgrad är så bra som möjligt. Vid kontroll som baserar sig på etalet kan även gratis energi eller egenproducerad energi räknas till godo. En vanlig missuppfattning är att det här med energiformsfaktorer endast gäller för Finland eller finns i Finland. Faktum är då att det används inom hela EU. Det finns möjligheter till nationell tillämpning och i Finland är energiformsfaktorerna måttliga. Det här har, åtminstone i vår tolkning, gjort det möjligt att energimarknaden i Finland har utvecklats till vad den är idag. Inom kombinerad produktion av el och fjärrvärme har Finland länge varit en föregångare och vårt klimat har förstås gynnat ett sådant arrangemang. Där värme och energi elförbrukningen är störst på vintern. Andelen förnybar energi har ökat i Finland och användningen av fossila bränslen har också minskat med hjälp av den här styrningen. I Mellaneuropa, som är mer beroende av kol och naturgas, är situationen med koldioxidutsläppen inte så framgångsrik. Följande argument har getts för bestämmelserna som nu är på remiss. Man ska synliggöra förbrukningen av förnybar och icke-förnybar primärenergi. Man ska beakta att EU har ställt krav på att främja förnybar energi och man vill minska energiberoendet. Det finns en önskan att minska utsläppen från energiproduktionen också. För uppvärmning med tanke på energiproduktionens effektivitet har man velat beakta EUs krav på främjande av fjärrvärme och fjärrkyla och viljan att förbättra energiförsörjningens tillförlitlighet. Allt det här kommer från ett informationsmöte 14.3.2016 innan det här förslaget till förordning lades fram.